Hej! Som ni ser så är inte Peter Esse, men han kommer hit till mig imorgon. Det ska bli väldigt kul. Det gäller att vara skärpt. Så jag tänkte gå och lägga mig. Men innan dess så ska jag förbereda kaffet för morgondagen. Jag börjar alltid mina morgnar med minst en kopp. Förbereder den kvällen innan. Väldigt smidigt. Stoppar man in den, öppnar för vatten, så är det bara godkänna bryggning. Sådär. Automatisk bryggning förberedd. Standardkoppar är just nu 1. Google. Aktivera sovscen. Sov nu snygging. Lägg ifrån mobilen. Automatiskt morgonkaffe är noterat. Nuvarande inställt antal koppar. 1 stycke. Nytt alarm registrerat klockan 8:30. Väckning påbörjas klockan 8:10. God morgon, nu är det dags att gå upp. Nuvarande kaffebeställning 1. Jag startar bryggaren när du kommer upp. God morgon! Ja, det växer ganska bra här. Det här är favoritstunden på morgonen. Men Peter är ju på gång. Och han är från Skåne. Och han vill ha Skånerost. Jag inser att jag har inget Skånerost. Så vi måste fixa det. Så vi går och handlar. Och påminnelse, vattnet till kaffebryggaren är i avslaget. Stäng innan du går, soporna behöver tömmas. Bäst för dig att du tar med dem. Snyggt, du är en vattenklippa, tack. Soptungan, det kan man lita på. Ja, jag vet det. Larma av eller så dör ni. Inget skämt, du har 20 sekunder på dig. Larm deaktiverat. Ja, Peter är här tillbaka i min kanal. Och jag står här i Eriks trappuppgång och ska strax ta hissen upp. Han har ju ett väldigt, väldigt smart hem som ni har kunnat se. Härliga flöden och rutiner och sådär. Men han har också en ganska smart telefonväxel. Och det går att kicka igång den här kaffebryggaren med hjälp av telefonen. Så det ska jag göra nu. Hej, välkommen till Erik och Kabelkaffes lilla telefonväxel. For English, press 9. Precis, det där var Lisa, hon tar hand om engelskan. Jag tar hand om svenskan. Välkommen till växeln. Här kommer jag göra lite allt möjligt. Man kan ringa, man kan tända lampor, man kan brygga kaffe, man kan hänga i oändliga köer. Här kommer dina tonvalsalternativ. Varsågod. Vill du ringa Kabelkaffes reception? Tryck 1. Vill du prata med Erik? Tryck 2. Vill du brygga kaffe? Tryck 3. Och här ska kaffebryggning. Välj mellan 1 till 8 koppar.
Om du vill hoppa tillbaka till huvudmenyn och höra alla 6 koppar var beställt. Hallå, hallå! Hej, morgon. Vad gott det luktar. Ja, Det luktar Skånerost. det luktar bra. Det är det bästa. Jaha, Erik. Skål och välkommen. Ja, men tack. Hoppas kaffet jag gjorde smakar bra. Ja, men det tror jag. Ja. Tack för kaffet. I vilken ände börjar man? Varför kaffeprojektet? Att automatisera kaffebryggen var väl det första, va? Som man lärde känna dig på Instagram för. Ja, jag tror det. Lite större så. Jag försökte sprida det för jag tyckte det här tror jag ändå folk vill se. Ja. Lite så var det. Och hur funkar det liksom? Vad är det som händer? I grunden så är det en kaffekvarn som jag har moddat om lite grann så att den ska kunna börja mala så fort den får ström. För det var ett litet problem. Eller det är ett problem om man vill göra det här. För att alla kaffekvarnar kräver ett manuellt tryck för att den ska börja mala. Det går inte att... Först försökte jag tejpa fast den. Tänkte det kanske löser. Nej, det går inte. Jag gick in på Elgiganten och kopplade in alla kaffekvarnar där. Provade liksom hålla i knappen, koppla in strömmen. Men det funkar inte så. Det är en sån momentär switch som det kallas. Den återgår. Så man måste trycka på den här tiden. Så den är lite moddad. Jag har stoppat in ett relä i den. Så att så fort den får ström. Och även då får även det här relät ström. Och då är det relä, har jag kopplat på relät på den här knappen i kvarnen. Sen så har jag då en IKEA Knyckland diskmaskinsavstängning. Den är ju tänkt för säkerhet. Men nu bygger jag in lite osäkerhet i och med att det skulle kunna orsaka en översvämning. Så jag använder den till något som jag inte kanske tänkt på. Men den kan ju slå på vattenflöde, så då använder jag den till att fylla vattenbehållaren. Och det som är bra med den är att den har ju då, i och med att den är tänkt för diskmaskinsavstängning, så har den en vattensensor som är tänkt att ligga på golvet. Och blir det då vatten, blir det läckage under diskmaskinen, då vill man ju bryta vattenflödet till diskmaskinen. Men i mitt fall då så blir det, om den är satt i toppen av vattenbehållaren. Så om vattnet fylls över 8 koppar, det ska ju aldrig göra det. Men om det gör det av någon anledning, då tar det i vattensensorn och då bryts diskmaskinsavstängningen. Ja, men du har ändå en manuell? Precis, det är en ventil. Och sen så har jag satt på en sån här Akara dörrfönstersensor. För att då kunna ha koll på om ventilen är öppen eller stängd. Så att när jag till exempel lämnar lägenheten så vill jag alltid att vattnet ska vara stängt. Det känns tryggt. Det hörde vi där i... Ja, men precis. Till där, ja. Precis, så det är väl de komponenterna. Kaffekvarn, bryggare, vattentillförsel och så den här säkerhetsventilen med öppen stängd sensor. Alla de funktionerna har jag kodat själv i det system som jag använder som kallas för OpenHab. Och då, som jag har gjort det där är egentligen då att det är en mängd med dummy-brytare. Alltså inte riktiga fysiska saker, utan jag har skapat då en brytare som heter 1 kopp kaffe, 2 kopp kaffe, 3 kopp kaffe, 4 kopp kaffe till exempel. Det är i samband med att man slår på den här brygg 1 kopp kaffe. Då startar jag bara på enklaste sätt bönkvarnen med fjärrströmbrytaren och vattentillförseln. Det är bara varsågod, fullt blås. Men sen är de här, i och med att det samtidigt startar timrar som är kopplade till hur många koppar man vill ha då, så blir det olika mängd vatten och olika mängd bönor beroende på vilken dummibrytare man slog på från början. Lite så det är mycket prylar i textdokumentet så att säga för att få ihop det. Men ändå ganska enkel funktion så här. Och funkar bra. Och det går ju att ringa in i din växel. Ja. Det är ju nästan en video i sig, den växeln kanske. Ja, men det går, kan du beställa med rösten? Ja. Och nu öppnade du ju dörren med denna. Men jag vet ju att du kan sätta igång antal koppar och sätta igång bryggen genom att bara tappa den här kuben. Exakt. Det är en skön känsla tycker jag. Ja. Jag gillar att kunna
Alltså kuben där är ju fantastisk tycker jag. Men i grundutförandet så kan man inte göra så mycket med den. Man får så här välja, vad ska jag välja nu när jag släpper kuben? Jag måste välja en sak. När man kör ett eget system som Home Assistant eller OpenHab så kan man bygga runt det eller göra så att man kan göra mer saker med samma rörelse. Så jag har gjort det så att kuben där, den anpassar sig hela tiden utefter vad som händer i lägenheten. Så om jag har godkänt för kaffebryggning, då är det kaffekub under 1 minut. Om du ringer på dörren, då är det öppna dörrkub i 1 minut. Om inte något av det har hänt, då är den en styra belysningskub. Det är liksom grundfunktionen. Jag vet också att du har programmerat IKEA. Det är mycket IKEA-kontroller här. Ja, precis. Det är lite samma koncept där. Jag har gjort om den helt enkelt. Så att man använder mittenknappen som någon slags menyknapp. Det finns 3 menyer. Man har en grundmeny. Det är de 4 grundknapparna. Trycker man på mittenknappen så byts alla de funktionerna ut. Då är man i meny 2. Och trycker man en gång till så är man i meny 3. Och i den bästa världen så ska man ju ha en knapp som kanske byter symboler. Så att man verkligen ser vad det är, så att det blir logiskt eller lättare att förstå. Men det är lite... kommit med LCD-panelen. Nej, exakt. Och det är väl lite koncepttänkande. Jag tänker framåt. Så här, hur skulle jag vilja ha det om de prylarna som jag skulle vilja ha fanns, så att säga. Så jag får liksom arbeta med de grejerna som finns. Och tycker även om att det ska komma undan lite billigt sådär. Och göra mycket av enkla saker. Så det jag har gjort av min tanke är att i grunden, så jag vill att det ska vara standard i alla rum så att knapparna fungerar på samma sätt i alla rum. Man ska veta vad man kan förvänta sig. Det sitter en sån här i alla rum, i vissa rum sitter det 2. För att det lätt ska vara åtkomligt beroende på var man sitter. Och i grundfunktionen så styr man tak med upp och ner. Jag skiljer ofta på takbelysning och mysbelysning. Ofta så har jag bara på mysbelysning. Takbelysning är när jag vill göra något speciellt i det rummet. Jag ska vika tvätt eller vi sitter och pratar här och är det nice att ha lite mer belysning. Så. Men normalt sett så har jag bara på mysbelysningen. Så att trycker ner så släcker man taklamporna här då. Och trycker man vänster så släcker man mysbelysning i det här rummet. Och det är ju typ 4 lampor. Så här, fönsterlampor, någon jordglob, en golvlampa. Så tänder man med höger. Det är grundfunktionerna. Och sen håller man in så dimrar man samma lampor på det sättet. Sen om man byter meny så hoppar man in i det som jag kallar för den globala menyn. Där man då styr de globala värdena. Så jag har ett globalt ljusstyrkevärde och ett globalt värmevärde. Så om jag trycker på neråt nu, då styr jag styrkan på alla lampor som är på i hela lägenheten. Globalt värde alltså. Och trycker jag höger så styr man värmen. Så på samma sätt där så är ett globalt värde. Så att man enkelt kan skifta värmen på alla lampor samtidigt i hela lägenheten. Och sen har man då en meny 3 som jag kallar för den lite mer då lokala menyn. Den styr funktioner i det rummet. Och då styr man upp och ner så styr man den högtalare som finns i rummet. Så i det här fallet så styr jag då plattan som står här på bordet. Och med höger vänster så styr jag i det här fallet tv-volymen. För i det här rummet har jag 2 ljudkällor. Då. Så då använder jag den till den andra ljudkällan, till tvn. Håller man i det här läget, då slår jag av tvn. Med den knappen så slår jag på stereon. Och sen vänsterknapp på den lokala menyn. Så startar man dammsugning i det rum som man är i. Så nu kommer den att börja dammsuga köket till exempel. Google. Docka dammsugare. Jag antar att det är en brytare. Ja, precis. Strömbrytare bara. Amen, men av och på tvn och höja och sänka volymen på tvn. Ja, precis. Det gör jag via OpenHab. Jag har en Samsung TV, supergammal. Men den går att kommunicera med via OpenHab om man installerar Samsung-stödet. Okej, så att den är liksom uppkopplad? Precis, den har några grundkommandon om den finns på nätverket. Den dyker upp när den är på. Det enda som är trist, det går inte att slå på när den är av. Jag kan bara slå av den. Men den som en Chromecast, det gör att man kan slå på den via HDMI då. I det fallet så kan jag inte jag kan inte slå på tvn. Men då kan jag säga slå på tvn så slås den på för en Chromecast. Och sen stereon så är det bara en vanlig fjärrströmbrytare som också då
Allting går via OpenHab. Jag har en kombi-sticka, kombi 2-sticka som jag använder som min Zigbee Gateway. Jag vill kunna ha så många produkter av så många olika märken som möjligt. Ja, vi har ju sett det mesta här i introt och så har vi pratat lite om det här också. Men det finns en grej på toaletten som jag tycker är extremt kul. Vi vet ju alla att riktigt egentligen man sitter ner och kissar. Ja, precis. Och det informerar din toalett om. Exakt. Ja, men det är så där också bara en liten rolig grej som jag kom på. Där jag också använder Acaras dörrfönstersensor. Den kan man använda till hur mycket som helst. Det är superkul. Hurra för sittkissare! Jag förstår det som inte varför man ska stå upp och kissa. Man kan få göra det hemma hos sig. Man kan få göra det hemma hos mig också. Men då ska man i alla fall få veta att jag tycker inte om det. Så då har jag satt en sån dörröppnarsensor på toalettringen. Så när man fäller upp alltså den undre ringen, toalettringen, så tappar de kontakten och då skickar OpenHab kommando till högtalaren och talar om att man är en dålig människa. Och extremt dålig människa. Ja. Och man blir också... Och en dålig kompis. Ja. Och man blir också... Alltså det är ofta toalettmusik när man går in på toaletten. Jag är ofta mest fågelkvitter. Man kan styra vad man vill ha lite grann. Men det är skogsljud i alla fall. Men det stängs ju av. För att högtalaren kan inte spela skog och påminnelse samtidigt. Så att man blir av med musiken. Det ska man inte ha om man är ståkissare. Avbryt! I detta hem sitter vi ned och kissar. Hurra för sittkissare! Vad ger det här dig i vardagen? Vi såg ju liksom hela morgonflödet och kvällsrutin och så vidare. Är det nice eller är tekniken ett egenvärde? Jo, men alltså det är supernice. Det ger mig jättemycket sköna känslor. Alltså det är lite... Jag tänker på det lite som när man ser någon slags framtidsfilm, någon sci-fi-film, när man ser häftiga funktioner. Och man tänker så här, det vore ju fett att leva i en sån miljö eller ha det på det sättet. Och jag tycker jag får de känslorna i vardagen med de saker som jag har gjort. Alltså de drömmar som jag har tänkt att så här vill jag att mitt smarta hem ska fungera. Det behöver inte vara avancerat, men till exempel, alltså bara när jag lämnar lägenheten på morgonen så tycker jag det är så grymt skönt att bara, jag stänger dörren och sen går jag. Jag tittar inte ens tillbaka, funderar inte på att låsa dörren, utan jag hör bara att den låser. Och det känns så här, det känns som framtiden, även fast det är väldigt enkelt. Mycket av det jag gör är ju att försöka bygga bort så här små repetitiva saker. Till exempel stå och måtta kaffe. Så det tycker jag är genuint supertråkigt. Och alltså varenda gång så känner jag bara varför måste vi hålla på med det här? Det är en sån konflikt hemma. En av oss, och det är inte jag, tar alltid sista kaffet. Hur långt in i framtiden tror du vi är när vem som helst kan göra detta med färdiga komponenter? Allt det du har gjort. Jag tycker det känns långt bort. Alltså, det finns hur mycket grejer som helst, smarta prylar, det kommer hur mycket nytt som helst, det händer en massa. Men det där riktigt smarta känns väldigt, väldigt, väldigt långt bort fortfarande. Jag vill ju inte sitta och bara, 10 år kan man göra det jag gjort. Alltså, men jag vet inte, det är skitsvårt. Jag menar att en vanlig människa ska kunna ta upp sin telefon, för det är det folk arbetar med. Och sen med hjälp av något slags enkelt gränssnitt och kunna forma ett automatiserat hem. Det behöver vara väldigt genomtänkt i alla fall. Jag tror absolut att det är möjligt. Men just nu känns det inte som att någon har den ambitionen riktigt. På något vis. Tills vi är där så kan man följa dig på Kabel och Kaffe på Instagram. Exakt. Ja. Och kanske även lite YouTube i framtiden. Med ja, jag försöker komma igång där. Ja. Vi får se. Så har jag lite spännande projekt som jag ska försöka sätta igång nu till hösten. Så jag siktar väl lite högre, försöka nå ut lite mer, tanken. Vi får se. Spännande. Ja. Det är bara att följa. Vi tackar för den här genomgången. Det var så lite så. Är man lite pizzasugen? Ja, Google. Visa pizzameny.
Självklart. Jag lägger upp autopizza-menyn till dig. När du har bestämt dig är det bara att trycka på pizzaknappen. Automatisk pizzabeställning. Var god, lägg din beställning efter tonen. En kebabpizza, en Hawaii. Du har beställt. En kebabpizza, en Hawaii. Ringer pizzeria. GC Kök och Bar, ni pratar med Emin. Hur kan jag hjälpa till? Hej GC Kök och Bar, det här är Eriks automatiserade pizzabeställning. Idag vill jag beställa En kebabpizza, en Hawaii. Det var bra så idag. Jag vill ha det hemkört. Bekräfta beställningen genom att trycka på 1 så vet jag att jag tagit emot den. För att repetera beställning, tryck 2. För att ringa upp Erik, tryck 3. Hej då, ha det bra. Pizzabeställningen har bekräftats. Nice! Nu är det bara att börja dansa, Peter. Ja. Hallå. Tack för pizzan. Ha det bra, hej. Det här är mat nu för resten av veckan. Så nu kan jag bara sitta och automatisera ännu mer. Gött. Ja, Vi hörs och syns. Hej. Hej. Wow! Hawaii!